Hej där, god fortsättning och välkomna till Vintersportkrönikan. Så här den första dagen på ett nytt decennium kanske många vill blicka framåt. Men hörni, låt oss åtminstone för en timme se tillbaka på 1989. Där var en del bakslag men också stora svenska framgångar. Och det kanske mest överraskande var att vi fick en svensk världscupsegrare i en gren som länge varit dödförklarad i detta stora vintersport.